Boston. Min smoothie som fan. Det kändes som jag nästan hade tänkt ge upp. Jag tänkte på all nöd och krig och våld och död som finns när plötsligt någonting gav mig hopp. Charlotte Perrelli har fått domningar i foten. Står det på löpsedeln till dagens Aftonbladet. Kan dyka sorgligt men jag tycker kvart är moden. Och att den nyheten där gör mig jävligt glad. Hur tiden är så turbulent så finns det inget värre som har hänt i världen. Det är helt okej för mig. Charlotte Perrelli har fått domningar i foten. Det är inte det helt underbart så säger. Där kunde ju ha stått om något förfärligt brott. Eller om hur inlandsisen nästan smält. Eller någonting om de miljoner som i Afrika lotas utav svält. Charlotte Perrelli har fått domningar i foten. Jag slipper ligga sömnlös i mitt sovgemake. Och jag kan glömma alla hemska hoten mot vår miljö och alla bomber i Irak. Och Israel, de tycks ha skrotat sina planer. Har byggt rota val i Gaza, kamrarna, halleluja. Charlotte Perrelli har fått domningar i foten. Visst är det hemskt, men det är sånt som man kan ta. Charlotte Perrelli har fått domningar i foten. Ifall det är en händelse av största vikt, då kan det finnas lite hopp för vårat kroten. Vi kan se framtiden an med tillförsikt. Och ingen ekonomisk kris som hotar oss på vårt vis. Och ingen annan ångestskapande rubrik. Charlotte Perrelli har fått domningar i foten. Visst är det.